Hej och välkomna till Folk och Rock och True Lives livespelning. Efter konserten så intervjuas bandet av journalisten Olle Berggren samt deras nya video visas. Välkomna! Counters and metaphors.
Tack! Hoppas ni är med oss där ute. Det är lite en ny känsla här att stå. Jag får låsa att ni står här, för det brukar vara knökat på det här stället. Nu ska vi ha Anders Ragnarsson på sång på The Strain, som ni senare ska få se på video. Okej, hoppas ni har det bra. Say hi to all the people outside Sweden. We know some of you, I hope many of you, maybe been here playing at Folk Rock. At least you have, many of you have connection with this place. And we want places like this, Folk Rock and small stages, we want them to stay alive. So please, if you have one Swedish krona over, so that's a Swish and PayPal. I don't want to beg, but Serenity. Was rough and the work was
some feathers in your hand. De flesta av dessa låtarna finns på vår senaste platta som heter Horse, med ett O och ett A, och inte bara med ett O. Nu kommer en låt som heter T-Rex, som spanjorerna har upptäckt på YouTube. Över 100 000 visningar från en iPhone-inspelning. Men ja, nu kör vi live här alltså, utan iPhone. I wish I had been around when Tyrix did.
Tack. Hoppas ni är med oss och har det gott i sofforna eller på, om ni håller på att slita upp parkettgolvet kanske. Det kan vi hoppas på. Okej, nu kör vi en låt som heter Way Down Low. Ett ögonblick, säger de här. På tyska, ein Augenblick. In Spanish, I don't know. Once you ask me what it takes to be a man,
Tack. Lite sorgsen historia börjar, men ändå ett lyckligt slut mellan två vilsna själar. Nu är det Gargett. Tack. Hoppas ni hör oss. Vi försöker spela så högt vi kan. Men... ja. Nästa låt handlar om Ketchikan. Det är en stad i Alaska. Jag träffade en tjej som visade sig att hon var från Alaska, men jag har glömt var hon bodde. Så. Men Ragge hittade en stad som var liksom lite fräckt att uttala. Så vi säger att hon var därifrån. Okej? Okay?
Alaska song, Ketchikan Woman. Jag vet inte var hon är nu för tiden. När jag träffade henne skulle hon på Sweden Rock, men nu är det ju inställt. Så, ja. Vi har ännu en låt här med Anders Ragnarsson på vocals. En låt som har blivit favorit hos många, har jag förstått. Den heter Some Days. Och alla verkar vara redo att köra den nu. Så Anders Ragnarsson med flera. I'm waiting for the pale heart.
Nu ska vi spela en gammal låt som bara Urban kommer ihåg. One more song. Jag tror jag var 47 när jag skrev den texten. Den heter 20, det var väl det man tänkte på då.
fick heta 20. Tack alla, även ni som inte bor i Vimmerby och Tyringe. Alla i Kina och Argentina har jag hört, där är någon. Ja, det var jättekul. Jag hoppas ni var med oss hela vägen. Där kommer upp någon sån här Swish och PayPal, va? Och vill ni stötta Folk och Rock och filmteam med flera idag som alla jobbar gratis. Working for free, all of these guys and women. So please, thank you.